Det är ett hemskt jobb. Gå här dagarna ända. Ja. Tycker du faktiskt det här är något bra? Ja, hallå Jalle. Han är tidigare gruppchefen. Och nu har vi kommit överens i styrelsen om att du är den duktigaste och vi behöver en ny gruppchef. Han tidigare har gått som sagt i pension. Men jag trodde jag skulle få jobbet. Du kan ju komma med till mitt kansli så ska vi fixa det här med alla papper. Ja, nu är min arbetstid slut. Nu går jag fix. Du Jalle! Jag hörde att du har blivit gruppchef och att din fru sa att du har vunnit 20 miljoner på Lotto. Hur kan man ha sån tur? Vad ska du göra nu? Ja. Jag ska gå och fiska.